till min kanal. Pappa, pappa, vad gör du? Nu tror ju min pappa att han jobbar på cirkus. Det gör han inte. Pappa kan trolla. Slog det tavlan i golvet. Pappa kan trolla. Ja, någonting som jag glömde göra nu som jag skulle ha gjort. Ja. Innan. Nej men du, ja. Jag tar hela glasskiten. Sluta nu. Ja. Innan vi skulle spela in, det var att kolla kontrollerna eftersom jag inte vet hur man låser saker och hur man använder nycklar. Man högerklickar på saker med nyckeln. Jag har inte lyckats. Det har du inte. Gott folk, glöm nu inte lämna en fet tumme upp. Kan inte du bara kolla kontrollerna? Du trycker på escape och så trycker du på kontroller. Ja, det var bara escape faktiskt. Ja. Glöm nu inte lämna en fet tumme upp här nu. Jajamän. För who's your daddy? Medan jag gör första intrycket här och vinner. Nu hann inte jag läsa för nu försvann ju skärmen där. Åh, vad jag är bra! Quit to menu. Nej! Ja, oh, nu tar jag det. Sluta. Sluta lek med bollen nu. Jag tycker om att leka med bollarna. Du tycker om att leka med bollarna. Ja, det är faktiskt. Nu ska du försöka vinna här så att du inte förlora. Så man gör ingenting med högerklicken alltså? Osäker. Det står E slash left mouse click interact grab drop. Haha, jag lockade den! Fan vad bra jag är. Men det står inte use. Use. Use, använd. Står det inte någonstans. Nej, så jag vet fortfarande inte hur man använder en nyckel. Det framgick inte i kontrollerna där. Nej, du har ju, kan ju inte använda... Du kan ju inte använda någon nyckel som... Jo, det kan du faktiskt. Det finns ju en babykey som du kan använda för att öppna saker med. Alltså, öppnar man saker med den? Ja, ifall jag har låst saker som pappa så öppnar du saker som bebis. Håll käft! Så. Jag trodde man skulle... Okej, jag sitter på. Jag vart så himla tyst. Så. Jag trodde man skulle... Vad heter det? Vad är det här? En toaster! Kan du rosta någonting? Jag vet inte, jag ska testa. Jag trodde man låste upp någonting speciellt med den. Inne. Nej, men vad fan, kom upp här. Så, in där. Jag ska testa och sätta in den här. En macka? Nej, toasterpluggen. Du kan koppla in den? Ja. Ja, gör det du. Så vinner jag. Nej, men vad fan, softies, jag skulle testa en sak här. Ja, jag har varit lila. Snorunge, det är vad du är. Snorunge till unge. Snorbarn. Ja, Fabro Melker säger det alltid så. Han säger snorungar till ungar. Pappa, nej det gör jag faktiskt inte. Jag bara skojar lite. Pappa? Ja? Det här kan du få utav mig. Ja. Varsågod. Det står för A. A står för as. Vänta, finns... Och arsle. Vänta, jag ska se ifall jag kan hitta någonting till dig. Arseltratt. Arseltratt. Nej, fanns det bara ABC? Arseltratt. Spelar du musik nu? Arseltratt. Arseltratt. Nej, du får fan inte spela någonting. Nej, pappa! Du får inte spela någonting. Sluta. Sluta att du kan komma här och bestämma. Sluta. Kan jag spela? Hur låser man upp den där lilla dörren i garderoben? Blinka lilla stjärna där. Det är så lite. Den och fet, ja. Pappa, jag mina blöjor. Jag bajsar på mig. Pappa, kan du... Pappa. Det hade varit en challenge. En challenge. Byta blöja. Pappa, mina blöjor. Wow! Hur kom jag upp här? Vart är du? Jag är här! På bordet? Kan jag slå sönder glaset med här? Vad tuntigt det ser ut. Du bara står och nickar. Nej, går inte. Men hoppade du upp där? Nej, jag vet. Ja, det gjorde jag kanske. Jag vet väl inte hur jag hoppade upp där. Nej. Du måste dubbelhoppa på någonting. Lala, jag måste double jump. Ja. Double jump. Double. Jag försökte faktiskt hitta... Pappa, kolla här! Jag försökte faktiskt hitta ett D. Kolla, kolla, kolla. Pappa. Kolla här. Vad gör du? Pappa, kolla här. Jag är upptagen. Vad gör du? Pappa! Är du inne i den? Hur kom du in i den där? Jag rullade in i tunnan! Pappa, okay. Jag hoppade in i tunnan! Pappa, du kommer inte få ut mig! Nej, jag kan inte ta pappa, tag i tunnan. Pappa, jag sitter fast i hålet här!
Jag kan inte ta tag i tunnan. Kolla, nej, du tryckte. Du gick sönder. Du hade sönder den. Nej. Det hade du visst det. Bort. Gav du mig någonting nu? Jag hörde ätljud. Oj. Då står du och kikar på det. Kolla. Vad gör du nu? Nej! Ge mig inte nej, bananen! Du är inne i hinken! Ge mig inte banan, pappa! Ja, jag kan inte få smaka på banan! Nu försvann du igen. Ge mig inte banan! Aj, va. Du går runt med en apelsin här. Nej, det gör jag inte. Jag kuttar dig, pappa. Kuttar dig! Kuttar du mig nu? Jag tror det. Jag hoppas det. Kuttar jag dig? Nej, men sluta öppna för mig! Vill du inte det? Rannar unger och flyger stolarna i köket! Var är du? Där är du. Nej! Pappa tog kniven! Kan jag... Håller jag i kniven? Ja, det gör jag. Jag vet inte. Oh, hopp. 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 Ska du göra med den där? Jag kan slå dig. Du ska döda mig med en hammare. Jag kan slå dig. Nej, du kommer inte åt mig. Nej! Men vad gör du? Det är en tvål här. Kan man äta det? Ja! Låt mig äta. Efter stäta. Hopp, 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 hopp. Ja! Ja! Nej! Nej! Jag vann! Jag skulle precis dö där! Ja. Vilken osis, hörru. Jag skulle precis dö där efter jag ätit tvålen. Skulle du det? Jas! Åh. Förbenad unge. Ja, du jag spöpp pappa. Jag har svart. Lilla softis. Lilla softis. Lilla softis. Vad fan är det där? Put the battery in the smoke detector. Jaha? Vadå, kan det börja brinna eller? Det vet jag inte. Om du bara kan ge fan i och... Ska vi se. Ja, men kuttar du mig med kniven här precis? Ja. Softis. Sluta nu. Bebis FFS, sluta med det här. Rätt åt dig. Nej, jag ska försöka sätta in den här... vart är smokedetektorn? Vad fan är smokedetektorn? Softis, hjälp mig leta efter smokedetektorn. Den är väl det är över dig. Vart? I taket. Vart? Rakt upp. Nej, ja, där. Oj, nu försvann du. Pikabo. Vänta, vart jag osynlig? Du springer upp med bara ett äpple. Det är en shore. En core. En sån här... Vad var det, sa du? En... Släpp den här! Jag försöker ge dig en banan. Ja, det ska du ju fan i. Du är osynlig i alla fall. Så. Hur ger jag banan till barnet då? Jag kan inte ge dig... Så. Här har du, lille vän. Ta ett äpple. Är du fortfarande kuttad? Kan trycka ner den blöjan på dig. Är du fortfarande kuttad? Nej. Ja, menar jag. Och det gick inte över. Jo. Jaha. Det har gått över. Jag vill bara bli av med den här knivar och skit som jag har. Så är vi med dem. Var tror du vägen nu då, soft babies? Soft babies. Baby soft. Det är en mjuk liten babys. Vart är du ens? Jag har gömt mig. Nej! Yeah! jag satt fast i en apelsin. Jag ville ha sött, men jag blev arg. Vad är det här? Jag ville ha sött, men jag blev arg. Vad fan säger du? Där har du namnet på avsnittet. Jag ville ha sött, men jag blev arg. Ja. Där har du ett bra namn. Var fan hittade du batterierna? Hur såg de ut? Den låg... Jag kan komma. Har du sett dem förut? Nej, jag såg den nu. Jaha. Varför kan jag inte sprinta? Du sprinklade... Sprinklade. Sprinklade. Hopp, hopp. Du sprinklade förut. Jag kan inte sprinkla. Jo, det kunde jag visst. Jo, det är... Väldigt lite. Ah, det är där. Det är den grå mätaren, softies. Ja. När man är bebis, visste du det? Ja, det visste jag. Jaha. Kolla här! Softies! Jag hittar bebisnyckel.
Jag kan inte ta den där nyckeln. Jag har hittat bebisnyckeln. Nej, det går inte att ta den. Du får inte. Nej, men det är min nyckel. Leta upp en egen nyckel, gubbjävel. Men det går i alla fall inte att ta den. Gubbjävel. Nej! Nej! Sluta nu! Nej, men fan, ta dig! Åh nej, nu tar batterin och slut i radion här. Låter i radion. Ja, det gjorde det. Ja, men vad är det med det här förbannade lilla dörren? Ja, du hörde mig. Ja, det gjorde jag. Låt mig vara. Låt mig vara. Låt mig vara. Nej! Är det? Ge mig inte piller, du vet hur jag blir. Ja, jo, jag vet faktiskt. Pappa! Det var bebisnyckeln. Fick jag stolpiller? Jag satte fast nyckeln i köksfönstret här. Pappa, jag fick ett stolpiller. Fick du det? Jag trodde, förut trodde jag att det hette storpiller. Det heter inte. Stolpiller. Det heter inte storpiller. Nom, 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 nom. Hur går det, tycker du? Det går bra. Det går bra. Nej, men hur fan kunde du ge mig en orange igenom här? Nu var du inne i papperskorgen. Jag vet, hur kunde du ge mig den där? Dina ben stack ut. Varför fick jag inget... Sluta. Nej, men snärjöst! Snärjöst! Nej, men sluta nu då! Ge mig gaffel! Fy fan vad trött jag är på dig alltså. Det är så här det är att vara förälder. Jag hatar dig, gubbjävel! Ja, jag hatar dig! Så här är det faktiskt. Hopp. Nu vet ni det. Ni som funderar på att skaffa barn. Hopp. Kan du ju hopp. Sluta fundera. Hopp. Hopp. Nej! Parkourar du nu? Ja. Det gör det, ja. Hopp. Nej! Oh, här! Hopp. Ja, men sluta sprinta då, unge! Hopp. Det här är lite udda. Jag kan hoppa, men inte... Nej, jag kan ta mig fan inte om! Hur kom jag upp där förut? Var uppe på stolen? Oh! Men, du är på bordet! Hopp! Hopp, hopp då! Nej! Nej, pappa, jag vill upp här! Men hur... Fan, ta dig, pappa! Jag hatar dig! Nu finns det ju ingenting jag kan dö på här! Du håller ju på och dör just nu och det finns ingen medicin kvar. Det finns visst medicin kvar. Jag har inte sett i min medicin. Vanliga otur så... Hinner du väl ge mig den i sista sekund? Typ där. Fan också! Nej! 2,9% har du. Den är röd mätaren. Ja, du har 2,9% hälsa. Oj. Ja, nej! Nej, ja, nej! Vann jag? Jag vet inte. Nej, vad hängde sig. Fan också! Jag tror att jag vann. Aj, jag vann den. Det står så här, your daddy has abandoned you. Det betyder att jag vann den. Står det där? Ja, för mitt spel hängde sig. Ja, min pappa övergav mig. Min pappa... Ja, vad konstigt då. Du är en grön bebis som försöker ta självmord. Softies FF-käft övergav mig. Konstigt att jag överger dig. Mamma! Jag överger mig. Jag är liten och grön. Ja, som en liten marsipan. Gott folk, glöm nu inte lämna en fet tumme upp, glöm inte kommentera, prenumerera, så ses vi imorgon i ett helt nytt avsnitt på båda kanalerna. Ja, nej, men. Ja, faktiskt. Ja, det gör vi. Hejdå! Hejdå!